Tjena lyssnare och välkomna till min garderob. Jag har några krokar uppe som jag brukar använda för att typ hänga upp kläder och sånt. Men jag tänkte att varför inte använda de här krokarna till att hänga upp skateboarden istället. Så jag tänkte varför inte ta 3D-print ut en liten hållare som kan precis matcha i en sån här. Så att jag kan hänga den där som sen har två krokar som håller uppe trucken. Så varje gång jag ska designa någonting som ska matcha med verkligheten och inte bara vara en cool grej, så brukar jag ta och 3D-modellera först vad ytan den ska vara i är. Så att jag sen när jag väl gör själva prylen så kan jag bara göra den efter hur ytan är i programmet. Men det innebär att man måste mäta en jävla massa. Jag måste mäta vilken vinkel den där är i. Måste mäta hur långt ut den sticker ut. Och sen måste jag veta exakt hur trucken ser ut och så vidare. Så jag kommer ta timelapsen när jag sätter ihop allt det där. Okej, så här har vi själva hängaren. Som är helt enligt måtten. Och här har vi skateboarden. Och obviously den här skateboarden ser ju inte bra ut. Det är inte det vi ska komma fram till här. Så länge måtten är någorlunda rätt till det här syftet. Och det enda som egentligen är viktigt just med den här, det är hur långt ifrån hjulen är varandra. Hur bred den här axeln är här. Och liksom hur mycket utrymme vi har runt omkring. Så jag har tagit och bara gjort en liten fin estimation av hur den liksom sneglar runt sig. Och här ska ju skruven sitta och så vidare. Så praktiskt taget så ska vi ta den här jäken. Slänga upp den 90 grader på det här sättet. Och sen se hur den hade kunnat sitta då. Så om vi sätter den från det här hållet. Och jag vill ha en liten bit ifrån här också. Och den här sitter ju obviously lite snett så här. Så det kanske kan vara bra att räkna in. Då ska vi bara koppla ihop de här två. Hur vi ska nu göra det. Så helt enkelt det vi får tänka på nu är att de här är ju 5 cm ifrån varandra allihopa. Vilket betyder att den måste få plats emellan det. Men jag tänker att vi ska ha liksom en krok typ som hänger här. Och sen två krokar under båda truckdelarna här helt enkelt i hörnen så. Så här har jag en liten prototyp och den ser inte fin ut. Den ska ju bara vara funktionell så att det inte är direkt som att jag har suttit och lagt jättemycket energi på det. Mycket är också väldigt fel 3D och så vidare. Men för en 3D-printer så är det praktiskt taget skitsamma. Så den sitter just nu så ser det här faktiskt ganska bra ut att 3D-printa direkt. Och här har vi den på själva byggplattan så vi ska bara ta och place on face och då blir den då. Och vi kan se att det buggar lite med grafiken och sånt. Jag tror inte 3D-printern i sig kommer bry sig så jävla mycket om det. Vi kan slicea den nu och då ser vi att den kommer se ut så här. Vilket vi kan se att ingen av de här 3D-buggarna eller så ens finns med här nu. Det ser lite konstigt ut där. Så bara för att den inte drar precis där så tar vi och slicear den. Fast precis på typ första lagret eller någonting. Perform cut. Så. Och sen slicear den igen. Och då är den lugnt där helt enkelt. Så nu ska vi skicka den till 3D-printen. Och sen ska jag gå ut och skata så länge. Och sen kommer jag komma tillbaka och se ifall den fungerar eller inte. Jag har aldrig klarat detta tricket innan.
Det är sjukt att det kan vara läskigare att bara göra en 180 än att faktiskt liksom få den att snurra under fötterna. Kanske borde testa 360 istället. Det är för svårt för idag. Vi testar fake istället. Hej, absolut, kör på. Ja, det är bra. Så jag tror nog det är dags att gå hem och kolla på 3D-printen. Men innan jag går härifrån så brukar jag alltid ta och komma på några trick som jag verkligen vill hålla fast vid. Och göra alla dem precis innan jag drar. Så jag kommer på typ 4-5 stycken nu och köper det. Försöker du vara med i videon? Hej, hej. Tack så att gå hem och kolla på 3D-printen. Och här är den. Ska vi se om den fungerar. Om det här fungerar på första försöket så kommer literally den här videon vara typ 90% skateboard. Då ska vi se. Här har den. Fungerar att sätta på. Här är skateboarden. Fungerar detta? Oh my god. Ja. Oh, ja, där snappar den in place. Det fick jag första försöket. Oh my god, nu är det här typ en skateboard-video istället. Pappa. Men jag kom på en annan grej nu. De här hjulen, sure, de nuddar inte. De kan snurra fritt. Men de här hjulen, de är bara rakt på. Och ännu högre upp och har redan gjort märken. Så jag måste typ ha en tejp här eller någonting. Så när jag precis ska nudda. Eller någonting, jag vet inte. Eller någonting bara sätter på hjulen också, I guess. Oh well, det är problemet nästa gång. Tack så mycket för att jag kollat. Ha det så bra, hoppas ni gillar den här skatevideon.